Vakna kompis, det är promenaddags. Jag kanske borde låta dem sova. Okej. Jump around. Ja, okej, Krypta. Då går vi på promenad. Jag har en ägare, och det är Superman. Och så blir skjortan skrynkelfri. Man vill ju vara superfin. Nej, min hund är bäst. Men han är inte jättebra med andra djur. Har det hänt något nytt, normala hundjävlike? Jag bet FedEx-killen häromdagen. Vem jobbar han åt? General Zod, Legion of Doom. FedEx? Såklart! Federationen av X-en. Så opolitliga. Värst vad min ägare tar tid på sig. Ser man på. Är det inte Justice League? Superman! Vad är det som händer? Du är superstark! Jag borde vara mycket mer död just nu, va? Min bästa vän är i fara och ni måste hjälpa mig. Vi är bara ett gäng härlösa husdjur. Fast de är starkare än man kan tro. Mighty Oi! Jag såg ingenting! Shell on wheels! Vad sjutton är jag? Indestructible! Toppen! Jag är den enda som inte fick några super... Överflöd av krafter. Har man en viss plikt att använda krafterna till... Ursäkta, sa du någonting? Alltså, hur mycket har du druckit? Jag drack 2 toaletter och en bidé. En bidé också? Det är ju helt galet. Jag visste inte ens att det fanns, men det är som en hunddricksfontän. Ur vägen, kattbarn! Ace, aktivera hundskölden. Vad är en hund? Ah! Undan manövern! Vilken bra sköld du var. Det där måste gjort otroligt ont. Är det någon som vill byta krafter?